Den svarta apartheidmotståndaren Winnie Mandela greps idag för andra gången på ett dygn av sydafrikansk polis. Hon greps sedan hon hade trotsat myndigheternas bannlysning och återvänt till sin bostad i Soweto i närheten av Johannesburg. Och så här sa hon i morse innan hon greps för andra gången. Vädret ska vara sen och det mildra vädret väntas fortsätta i Götaland och sydöstra Svealand. I landets norra delar så blir det kallt. Västra Götaland och västra Svealand väntas få mellan halvklart och mulet och i allmänhet uppehåll. Måttlig sydvästlig vind och 3-6 plusgrader i nordvästra Svealand omkring noll. Östra Götaland och östra Svealand får mest mulet väder och först regn. Vinden blir måttlig eller frisk sydvästlig och temperaturen 2-6 plusgrader. I södra Norrland blir molnförhållandena varierande och vinden svag. I allmänhet mellan 2-10 minusgrader i södra kusttrakterna omkring noll. Norra Norrland väntas få omkring halvklart och i huvudsak uppehåll, svag vind och 15-25 minusgrader. Och just nu arbetar vi här på Aktuellt-redaktionen med Aktuellt söndag som kommer klockan 21. Det blir en del julstämning men det blir också börsetik. Och vi ska med anknytning till dagens opinionsundersökningar också pejla läget inom Moderata samlingspartiet. Och inte minst äntligen den svenska versionen av Grevinnan och betjänten. Ja, äntligen sa jag och den ska väl då slutligen komma om ett litet ögonblick här. Så har vi den. Is vacker då? Mycket bra, Olof. Nu kan Olof servera efterrätten. Det blir ATP-paj till efterrätten, du Svea. Jag tror att vi skålar i portvin till ATP. Ja, förresten samma procedur som förra året, moder Svea. Samma procedur som alltid, Olof. Jag fortsätter gärna denna söndag den 22 december tillsammans med oss här i TV1. Se då bland annat Tutti Frutti-final klockan 19 och likaså den sista delen av Allå Allå Hemliga armén 21.50 började. Men vi ska börja kvällen hos Sivert Öholm och programmet Mellan himmel och jord.